välkomna till Mitt i Schack. I veckans avsnitt så berättar vi bland annat om Aeroflot, Doha och schack i Australien. Vi kommer i öppningsskolan att fortsätta med att bygga er öppningsrepertoar med svar på Vits första drag D4. Vi kommer alltså att fortsätta med genomgången av det holländska försvaret. Och i schackhistorien så beger vi oss till det Kungliga biblioteket i Stockholm och får den unika möjligheten att uppleva ett fantastiskt schackmanuskript från 1300-talet. Det blev en tredelad seger i årets upplaga av Aeroflot Open mellan Le Quang Lien, Nikita Vigutov och Evgeni Tomaszewski. Alla tre med 6,5 poäng av 9. Efter särskiljning stod det klart att det var Quang Lien som tog titeln och detta är andra året i rad. I B-klassen kunde vi också se en delad seger mellan tre spelare, nämligen stormästarna Kotanjan, Latourland och Kabanov. Titeln gick till Kotanjan efter särskiljning. Junioren David Chaninian vann C-klassen. Grattis! I årets Ciudad de León Masters kommer vi kunna följa den fyrfaldige världsmästaren vid Svanat Anand som gång på gång förvånat genom sin oerhörda snabbhet att se fantastiska drag på en bråkdel av en sekund och Alexey Kirov som kommit att kallat schackets Leonardo da Vinci för den exceptionella skönheten i många av hans partier. Ja, Anand och Kirov är spelarna som står mot varandra i år när den 24:e Ciudad de León Masters går av stapeln mellan den 2 och 6 juni. Anand och Kirov kommer att spela 6 partier från fredag till söndag med 60 minuter per spelare plus 10 sekunder för varje utfört drag. Turneringen hålls i den magnifika León Auditorium. Stormästaren Miguel Iglesias och internationella mästaren Michael Rahal kommer att kommentera partierna live och Castilla León TV har planerat att följa turneringen, inbegripet direktsändning från några av partierna. Arrangörernas chef Marcelo Sion hävdar att det professionella schacket måste visas upp till en större grad, varför det anordnas parallella aktiviteter under denna turnering. Det rör sig om en simultan av Kirov, en föreläsning av Iglesias om den historiska matchen mellan Kasparov mot Deep Blue och en annan föreläsning för, unga lokala talanger av den internationella mästaren Sergio Estremera, en hel vecka med så kallad schackbiograf och den traditionella turneringen Young Talents Tournament. Alla utom 2 platser har bekräftats i årets amerikanska mästerskapet som kommer att spelas samtidigt som det särskilda mästerskapet för damer i St. Louis mellan den 13 och 28 april. Det blir ett dynamiskt startfält som konkurrerar om mer än $166,000 i priser. Tvåfaldige amerikanske mästaren Hikaru Nakamura som är för närvarande är högst rankad i USA har tackat nej till deltagande i årets mästerskap med förklaringen att han vill fokusera på att arbeta mot hans slutliga mål att en dag bli världsmästare. Den regerande amerikanske mästaren Gata Kamsky som i maj ska ta sig an den bulgariske stormästaren Veselin Topalov i kandidatmatchen till VM kommer vara på plats i St. Louis för att försvara sin titel. Enligt Kamsky så blir årets starka startfält i det amerikanska mästerskapet en utmärkt träning inför Topalov-matchen. Den internationella mästarinnan Irina Krush som bjudits in till mästerskapet som följd av att hon vann dammästerskapet förra året har tackat nej till sin plats för att istället spela i dammästerskapet i år igen och försvara sin titel. Det är alltså 8 damer som kommer spela i dammästerskapet och tävla om den totala prissumman på mer än $60,000. För mer information besök stlouischessclub.org. Det första FIDE-träningsseminariet någonsin i Latinamerika arrangerades i november förra året i Cali, Colombia. Det var ett samarbete mellan FIDE Trainers Commission, TRG, och det latinamerikanska schackförbundet. Intresset var mycket stort med schacktränare från Kuba, Brasilien, Ecuador, Puerto Rico, El Salvador, Honduras, Peru, Venezuela och Colombia. Det var en hög nivå på seminariet med högt kvalificerade deltagare, bland vilka 3 stormästare och 8 internationella mästare fanns med. Det vi kan dra som slutsats helt klart är att schacket är på uppgång i Latinamerika. Den 20 februari gick startskottet för den 6:e och sista turneringen i FIDE Women Grand Prix-serien. 12 spelerskor har samlats i Doha i Qatar för att spela om första priset på 6,500 euro. Men också prispotten för serievinnaren som uppgår till 15,000 euro. Och det är den 6 mars som vinnaren kommer kåras. Förutom prispengarna så kommer vinnaren av GP-serien att kvalificeras till att utmana världsmästarinnan Hu Yifan i 2011 års VM-match för damer. 2011s Double Cup kommer att hållas på The Hellenic Club i Canberra mellan den 21 och 25 april.
Tävlingen hålls i Canberra under påsken varje år och lockar till sig ett startfält på över 200 spelare. The Double Cup består av 5 olika turneringar. Premier-turneringen som pågår under 9 ronder och som har haft deltagare från bland annat Australien, Ryssland, Indien, Ukraina, Israel, Spanien, Ungern, Serbien, Ecuador och Filippinerna. Den 7-rondiga major-turneringen är för spelare med en ranking mellan 1400 och 2000. Och den 7-rondiga minor-turneringen är för spelare rankade under 1600. Det finns också en 7-rondig 50-plus turnering och en 6-rondig turnering som pågår i 2 dagar för spelare rankade under 1200. The Double Cup är den äldsta helgturneringen i Australien. Sedan 1963 har den hållits varje år i Canberra. Stormästaren Ian Rogers innehar rekordet för flest segrar, antingen delade eller odelade, med 12 hittills. The Sydney International Open inleds i Sydney, Australien efter en vilodag efter Double Cup. Det finns 2 9-rondiga turneringar över 5 dagar. Den öppnas med öppen för alla spelare eller Sydney International Challengers som är avsedd för spelare rankade under 2000. Lycka till! Den första Center Open avslutades med en prisutdelning på huvudscenen mitt i den europeiska karnevalen och framför tusentals jublande besökare och ett dussintal tv-kameror. De 3 första borden slutade i remi och därmed delade 3 spelare första platsen med 7 poäng vardera. Den första världsklassiska stormästaren och favoriten i Cento, Alexei Driv, förklarades segrare på bästa tiebreak. Andra platsen gick till stormästaren David Alberto som var ensam ledare under mitten av turneringen och stormästaren Roland Salvador vann tredje platsen efter en avgörande seger mot stormästaren Elina Danielan i den näst sista ronden. Stormästarna Ivan Sokolov och Michel Godena utnyttjade fördelen med att spela vit och vann båda i den sista ronden vilket gav dem 6,5 poäng var och en delad fjärde plats. Den europeiska schackunionen, det grekiska schackförbundet och Thessalonikis schackakademi arrangerade den 10:e upplagan av det europeiska veteranmästerskapet för lag. Tävlingen kommer att äga rum mellan den 3 och 11 maj i Thessaloniki, mer specifikt på Hotel Olympia Bay i Olympusregionen. Med lite mindre än 3 månader kvar så har redan 12 lag registrerats och bland dem ska vi finna Tyskland, Österrike, Finland, Schweiz, Belgien, Skottland och Grekland såklart. Den legendariska stormästaren Viktor Korchnoi som är 80 år gammal kommer att spela för det schweiziska laget på första bord. 2010-2011 turkiska mästerskap ägde rum i Kemer, Anatolia mellan den 4 och 13 februari. 257 spelare tävlade i turneringen som sträckte sig över 10 ronder. Bland dessa var deltagare var 17 stycken betitlade. Detta år introducerade det turkiska schackförbundet en imponerande prispott på cirka 15 000 euro. 20-årige stormästaren Emre Can tog hem 8,5 poäng, hamnade ett halvt poäng före 5 andra spelare och blev därmed turkisk mästare. Internationella mästarna Mustafa Vilmas och Topak Engin tog silver respektive brons. I veckan så introducerade vi det holländska försvaret, en variant som spelas på många olika nivåer och som trots en tapp i populariteten under den senaste tiden fortfarande håller emot försök från vit sida att bryta ner den svarta sändningen. I dagens avsnitt så hade jag tänkt att vi skulle se på några varianter var svart hamnar lite efter utvecklingen och därav hamnar i en något sämre ställning. Det holländska försvaret har sin början i vits första drag D4, varefter svart spelar F5. Alfred, kan du berätta lite mer om det här draget? Jo, man bör här uppmärksamma att det faktiskt finns många teoriexperter som menar att draget F5 inte är det bästa valet. Motiveringen lyder då att draget är alldeles för enkelriktat. För att då det vita draget D4 riktar sig mot centrum och även damflygen så behandlar F5 bara kungsflygen, samtidigt som det inte hjälper någon pjäs att utveckla sig. Dock finns det delade meningar inom detta område och öppningen har bemötts med blandade resultat. Förra veckan så såg vi vad som skulle hända efter att vit i detta läge drog ut med ett G3, varpå vi fick se en typisk stonewall. Idag ska vi dock ta och undersöka vits andra drag springare till F3. Detta besvaras i sin tur av springare till F6 och nu så spelar vit det lite ovanligare löpare till G5.
Tanken är dels att utveckla svartfältslöparen innan ett drag såsom E3 spelas för att släppa ut den andra löparen och dels för att kunna hota springaren och kanske till och med kunna ta den om det skulle behövas för att spela E4 längre fram i partiet. Svart har här huvudsakligen två drag, E6 och springer till E4. Men då E6 är mycket mer populärt så nöjer oss vi med det draget. Tanken är ganska simpel, att hindra vit från att få chansen att byta på F6, vilket skulle ge svart dubbelbönder. För nu kan ju damen ta tillbaka efter ett byte. Vit svarar med att nu utveckla sin springare, men istället för att placera den på C3, vilket är ganska naturligt, så spelas istället springare B till D2. Anledningen bakom varför C3 inte väljs är att draget hindrar framfarten av C-bonden och lämnar vit i en jobbig ställning efter svarts D5. Detta då vit inte kommer kunna använda sin C-bonde i kampen om dominans i centrum. Att efter springare B till D2 spelas D5 går självklart också. Men nu så kan vit dels spela C4 men även spela springare till E5. Ett drag som kan följas av att springaren på D kan placeras på F3 och skapa ett starkt säte i centrum för vit. Bortsett från D5 kan svart även spela löpare till E7. Vilket befriar springaren på F6 och därmed förhindrar vit från att redan här spela E4. Men med det löser vit genom att nu ta springaren på F6, varefter löparen tar tillbaka och vit spelar E4. Svarts nästa drag varierar mellan korsokad och F tar E4, drag som kommer att följa på varandra oavsett vilket drag som svart väljer först. Låt oss därför anta att svart börjar med ett byte. Upp på E4 varpå en kort rokad följer. Om vi ser på ställningen nu så ser vi att vit har ett ganska märkbart utvecklingsförsprång. Men frågan kan uppkomma gällande vad vit ska göra med det. Svaret blir att vit ska spela löpare till D3 med planen att attackera den svarta kungen. En plan vilken vit är perfekt utvecklad för att utföra. Alla vita pjäser riktas mot den svarta kungen och svart har endast löparen som försvar. Man måste dock vara lite försiktig i den här varianten då man inte får vara allt för hastig i sitt anfall. Och ett tips är här att spela H4, vilket aktiverar även tornet och bönderna i anfallet. Till en början ska man ju dock spela dam till E2 och en lång rokad. Med det så får vi ta och avsluta analysen av det holländska försvaret för idag. Nu är det dags för Arne Johansson med schackhistorien, var vi har ett speciellt reportage från det Kungliga biblioteket i Stockholm. Så varsågoda! Den här veckan så har det schackhistoriska avsnittet i Mitt i schack fått en fantastisk möjlighet att med Kungliga bibliotekets hjälp utforska den allra första skriften med schackanknytning som finns i Sverige. Så vi ska ge oss ut på fältet idag för ett litet reportage. Så följ med här. Jag står här på trappan till Kungliga biblioteket i Stockholm och hoppas på att vi ska få se ett unikt medeltida manuskript som ska finnas djupt nere i samlingarna här inne. Men för att få fram det här rara och känsliga objektet så har jag bett en expert om hjälp. Så låt oss till att börja med gå in och se om vi hittar honom. Välkomna till Kungliga biblioteket. Jag är Janis Kreslins, första bibliotekarie vid avdelningen för forskningsverksamhet här på biblioteket. Stort tack för att du ville ta emot oss. Det ska bli verkligen spännande att få se och kunna visa våra tittare det här äldsta skrivna verket i Sverige med schackanknytning.
Ja, det finns ju en hel del säkerhetsföreskrifter för visning och för filmning av gamla handskrifter, så vi får börja med att be dig ta oss till det rum där du kan visa den här skriften. Jag har läst på lite grann om den här skriften som vi ska få titta lite närmare på. Och den är, som jag förstår, en fransk 1300-tals översättning av ett ännu äldre manuskript skrivet av den franske munken Jacobus de Sisolis på slutet av 1200-talet. Ja, de Sisolis betyder helt enkelt att han kom från orten Sisoli. Och som munk så skrev han naturligt nog på latin. Ja, man kan med fog säga att hans verk blivit något av en bestseller eftersom den finns översatt och kopierad till cirka 200 olika medeltida handskrifter och i form av ett stort antal tryckta upplagor på olika språk. Bland annat så översatte Caxton den till engelska och gav ut den i tryckt form 1475 som en av de allra första tryckta böckerna i England och idag en av världens stora bokrariteter. Janis, stämmer det att den skrift som vi ska titta på är översatt från franska av Jean Ferrand någon gång på 1300-talet? Och inbindningen ser ju inte ut som den är gjord på 1300-talet. Vet man någonting om när den kan ha kommit till och hur kom den till Sverige? Vi vet att verket har översatts. Vi tror att den har översatts av Ferrand, men vi vet inte med säkerhet. Men det är troligt. Boken, som sagt, är som en översättning, även en översättning i dess form. Man kan säga att bokens yttre form är en översättning av en tidigare upplaga, nämligen vi har fått ett bokband från kanske 1600-1700-talet som har lagts på den här handskriften. Man kan säga att vi har fått en uppgradering av något slag, så det är 2.0-versionen av manuskriptet i ny form. Och den kom till Sverige på 1700-talets andra hälft, köptes in i Paris och fraktades till Sverige för att utöka Sveriges kulturarv så att Sverige skulle ha tillgång till dessa verk av denna kvalitet från denna tid. Det ska ju ha varit Gustav den tredje som köpte in den här själv på auktion i Paris. Kan det stämma att han verkligen gjorde det? Troligen har det gått så. Som alltid vet vi inte exakt, men självklart är det Gustav den tredje som såg till att verket kom till Sverige. Om vi nu öppnar boken så kan vi ju först se en del namnteckningar, troligen av tidigare ägare. Bläddrar vi vidare så kommer man ju snart till en av de 16 fantastiska målade miniatyrerna utförda i guld och olika färger. Ja, är det här egentligen en schackbok eller hur ska man betrakta det här alstret? En schackbok, den behandlar schack och schackspelet. Men det är en bok som beskriver världen utifrån schackspelets premisser. Vi har en tendens idag att försöka beskriva världen omkring oss på ett realistiskt sätt. Vi glömmer bort att den bästa beskrivningen av världen, av våra liv, av våra önskemål oftast är genom berättelser, genom allegorier, genom att inte säga exakt det som det är utan skapa en historia kring allt detta. Och det är det som sker i denna bok. Med hjälp av schackbrädan, schackspelets regler, får vi en fullständig beskrivning av allt som man behöver veta om denna värld. Vi ser att både text och den målade miniatyren är ett fantastiskt välbevarat skick. Och är man kunnig franska så går texten också att förstå någorlunda väl trots att den är från 1300-talet. Jag skulle vilja se boken som ett multimedialt laboratorium där man har
text där man har bild och förmodligen läste man denna text högt. Och det betyder helt enkelt att alla dessa element får sitt eget liv. Och det var tänkt att man skulle titta på bilderna, att man skulle fundera över det hela. Man skulle jämföra det med det som hade skrivits och lästes högt. Sen skulle man tänka fram och tillbaka och resonera med sig själv. Så de var tänkta egentligen som emblem. De var tänkta som material för att sätta igång en tankerörelse. Så att man själv funderar över det som finns i boken. Det här är ju ett spännande dokument utan tvekan. Och man slås ju verkligen hur välbehållen skriften är både vad gäller text och bilder. Men vi får tacka dig så hemskt mycket för att du har visat oss den här spännande och unika handskriften och det äldsta bevarade materialet om schack i Sverige. Så stort tack! Nästa vecka är vi tillbaka igen med de senaste nyheterna, ett nytt avsnitt av Schackskolan och ett nytt schackproblem. Dessutom så beger vi oss även nästa vecka till det Kungliga biblioteket där vi tar del av Sveriges första tryckta schackbok. Ni får ha en trevlig vecka fram tills dess. Vi ses då och hej då!